Vill du lära dig att lyckas i affärer? Vill du lära dig knepen för att starta, driva och utveckla ett framgångsrikt företag? Är du en person med ambitioner? Ekonomiprogrammet. Ekonomiprogrammet, det passar dig som tänker att du efter universitetet skulle vilja jobba som fastighetsmäklare, jurist eller civilekonom eller något inom bankvärlden. Och dessutom går igång på kreativitet och gillar att förverkliga idéer. På ekonomiprogrammet så jobbar vi praktiskt med teoretiska ämnen. Det innebär att istället för att du får läsa om hur det går till med till exempel marknadsföring, starta företag, så får du göra det här på riktigt. Du får lära dig hur det funkar i verkligheten och inte bara ur någon lärobok. Det som fick mig välja JB var att jag var på många så här föreläsningar uppe ett hus och så om Jusenbauer. Och så tyckte jag lärarna verkade bra och de lärde ut på ett bra och annorlunda sätt. Det jag tycker är det bästa med IB, det är att man får prova på att göra de här grejerna som man läser om. På vanliga skolor är det ofta så att du bara får sitta och läsa hur du borde göra och hur du ska vara och så. Får man bara prova på de här grejerna och verkligen testa hur det är i verkligheten. Just nu så håller jag på att driva ett UF-företag. Då får man prova på under ett helt år och driva ett eget företag med riktiga pengar och riktiga kunder och så. På ekonomiprogrammet får man utmana sig själv och man får prova på saker man aldrig trodde att man skulle klara av och så. Ja, till exempel nu så kommer jag med rädsla att prata inför folk och så. Och förut tyckte jag det var jätteobekvämt att stå inför folk och prata. Så att man utvecklas absolut som person. 3 timmars lektioner på IB tycker jag är jättebra. För att i grundskolan var det mycket så att du kanske hade 45 minuter engelska och sen matte efter det. Och då kan det bli lite svårt att ställa om. För att efter 10 minuter kanske hade kommit igång och börjat skriva och så. Och sen smäller läraren ner en bok efter 20 minuter och sa bara nej, nu ska du byta, nu ska du matte. Och så jag tycker det är bra att man får verkligen ta sig tiden och skriva av sig och göra klart när man jobbar med. Idag pluggar jag på PR-informationsprogrammet på Örebro universitet sedan ett par år tillbaka. Och samtidigt så driver jag också ett företag som heter 4PR tillsammans med 3 vänner. För företaget förberedde mig väldigt bra för att vi fick göra mycket uppgifter och kliva in i rollen som företagare redan på gymnasiet och göra väldigt mycket skarpa uppgifter som så här i efterhand kan jag säga liknar där man får göra när man driver företag. Mitt bästa minne från JB är nog när jag i 2an drev något som kallas för UF-företag tillsammans med några klasskamrater. Och det gick så pass bra så vi fick åka till den nationella mässan uppe i Stockholm och tävla. Men där kommer vi dessvärre bara dela 2. Jag tycker att de som söker in på JB ska tänka på att det är mycket eget ansvar. Och det gäller att ta det här egna ansvaret genom hela utbildningen och inte inse i årskurs 3 att man borde ta eget ansvar. Utan kör från årskurs 1 så kommer det gå jättebra. Målet med ekonomiprogrammet det är inte bara att förbereda dig för universitetet utan det är för att förbereda dig för livet efter universitetet. För trots allt, det är ju inte JB som är slutet eller universitetet som är slutet utan det är ju ditt hela liv som börjar efteråt.